det ska bli jättekul att spela och hej och ja, vi är taggade och spela snabbt, bra försvar. Ja, nej, det känns skitbra. Du kan hälsa alla fans att de kan köpa bingolotter av spelarna i hemma. Köp bingolotter för helvete. Yes! 5-6 gånger varje gång. Han är tjänstledig. Men bra så. Han torskade mot honom. Jag och Staffan tappade 5-2 till 7-5. Kan vi torska? Det var jävligt kallt kan jag säga. Blåste som fan. Men det var bra stämning. Men spelet på plan värmde ju inte så jävla mycket. Man kan ju ta och palla sig hit så slipper man frysa. Jag tar på mig här. Fortfarande typ 8 målskillnad efter. Ja, men det är inte omöjligt. De vinner mot Örebro med typ 5-0. Och så ska Malmö torska hemma mot typ Halmstad med 3-0. Ja, nej. Så det är väldigt... Malmö kommer inte tappa poäng. Eller ja. De kommer i alla fall inte för torsk. Arbetarklassen. Hej mamma! Felicious! Hur mår det? Fina fisken, hur mår du? Mamma, bra handsmål. På Torsdamsen i Skövde. Ja, för att det blir så här. Tack för att nej, med tanke på att jag inte spelat fotboll sen sen juli. Nej, 2021. Nej, men jag förväntar väl ett mål än. Det är bra, långt räknat. Ja, alltså det är så 5-0 Nej, nej. Men han var rätt bra. Ja, men han gör okej, absolut. Han steppade upp sen, men i början så var det blek. Alltså, men sen steppade han ju upp sitt game. Så sista 45 var ändå bra. Liksom. Det går att se vad roligt det ska vara. Men ja, det är ju fan sant. Vi är ju första matchen vi är favoriter. Det här är enda laget som ska komma efter oss. Så att, pressar det på oss för en ganska stund. Det är Nick Diaz i någon gång. Han är ju... Ska vi ta någon pension med? Ja, de här torsk. Jag tror han är ute efter vd-rollen. Det är så jävla hipster på... Eller hur? Men det är ju på Söder. Ja. Och så siktar den på Kalles jobb. Nej. Både jag ska aldrig... Nej. Jag vet inte. Nej, jag är så långt ifrån. Men allt det var. Vad gör du då? Ludde, Ludde, be om ursäkt nu. Till Linus. Fan, Aspen. Du var assist på den där. Jag tog bett. Simon, nu är det högt upp. Vad jobbar man att skjuta då? Mycket ineffektivitet. Det är hoppa på fotbollen bara för att du står på två. Jag har stått på två sen första två dagarna. Nu börjar det närma sig. Då, jag har inte spelat på två veckor. Eller? Vad är det? Det var som Littmannen på i Ajax på 90-talet. Alltså. Vårt snedtagning var ju faktiskt helt med. Ja, nej, men det ska bli roligt. Absolut. Det var länge sedan att spela hemma känns det. Så det ska bli väldigt kul. Jag hoppas att det kommer mycket folk. Filma inte här nu. Det är... Folk vet inte om det. Är du med?
Ja, jag kanske inte byter liksom så.